Min spaning heter Patienten är måndagens läkare. Och som ni hörde tidigare så är jag medieforskare till vardags. Det här är mitt alter ego. Dr. Sandberg som i framtiden kommer att agera familjeläkare för mig och min familj. Jag intresserar mig för medialisering av hälso- och sjukvårdssektorn. Alltså en ökad användning av medie- och informationsteknologi, digitala lösningar och så vidare inom hälso- och sjukvård. Och detta kommer fullständigt att förändra i grunden hela hälso- och sjukvårdsapparaten, men också enligt min spaning här då läkarprofessionen eller hälso- och sjukvårdsprofessionen. Där vi i princip som patienter tar över den rollen. Så patienten är morgondagens läkare. Och vad har jag för belägg för detta då? Ja, lite slitet argument någonstans. Resurserna räcker inte till. Vi är för många. Vi måste helt enkelt bli bättre på att bota och behandla oss själva. I vanliga fall så brukar man ju säga the more the merrier. Ju fler desto bättre. Men inom hälso- och sjukvården så börjar det här bli ett problem. Händerna att vårda oss räcker inte till och pengarna räcker inte heller till. Ett problem här också är ju då de här flipped over befolkningspyramiderna. Vi pratar om alltså att vi får en förändrad befolkningssammansättning, en förändrad befolkningsstruktur där vi ser att allt för många av oss lever allt för länge och hinner under den här långa livslängden drabbas av och dra på oss en massa både vällevnadssjukdomar men också en del andra mer allvarliga kroniska problem och så vidare. På det viset kan man säga att det nästan var, om man vill vara lite cynisk kan man säga då att det nästan är bättre eller var bättre under 1700-talet då medellivslängden för män var 33 år och kvinnor 36 år. För man dog ju innan man hann dra på sig så mycket sjukdomar på det sättet. Och pengarna som sagt, de räcker inte till. Och vad behövs då? Jo, då måste ju patienten bli en medarbetare helt enkelt. Och man skapar någonting som kallas collaborative healthcare. Alltså där man blir en medarbetare och patienterna får allt mer ansvar för hälso- och sjukvård. Och detta är ju också möjligt tack vare den nya medie- och informationsteknologin. Först gick vi till läkaren för att få råd. Vi gick till läkaren för att få behandling. Idag så går vi till internet istället för att få detta. Tidigare så var det ju så att läkarna hade monopol på medicinsk kunskap. Idag så finns den fritt tillgänglig dygnet runt var vi än befinner oss. Det är bara att googla. Det finns flera studier också som visar att svenskar överlag tycker att det är helt naturligt faktiskt att man använder sig av den här informationen som finns på nätet vad gäller hälsa och sjukvård. Att man har tilltro till den och en förvånansvärt stor andel av befolkningen anser sig också vara rätt så duktiga på att värdera och bedöma den här hälso- och sjukvården som finns där ute. Så, på internet så hittar vi plattformar för självdiagnostik. Vi kan testa oss själva och bestämma vad vi lider av. Det finns plattformar där patienterna själva skapar all kunskapen och delar med sig av erfarenheter, vilka medicin som var bra, vilka biverkningar som fanns och så vidare. Det finns stödforum, olika supportgrupper för gemenskaper där vi samlas för att diskutera våra erfarenheter och tankar kring sjukdom. Det finns oändligt med mappar och appar där vi kan kontrollera, övervaka vår hälsa, vår sjukdomsutveckling. Och inte minst så finns det ju virtuella apotek där vi dygnet runt kan hämta våra mediciner eller beställa våra mediciner. Och om det skulle vara så att det läkemedel vi behöver, den mixtur eller de piller vi behöver inte går att köpa online, ja då får vi ju tillverka dem själva. Så vi kanske helt enkelt får börja odla dem. Och det gör ju en del också numera med olika resultat. Det tredje argumentet för att patienten blir framtidens läkare är någonstans att ja, i framtiden så behöver vi inte sjukvård, vi behöver bara friskvård. För framtidens patienter blir helt enkelt aldrig sjuka. Med den här nya tekniken som vi har så kommer vi helt enkelt att screena oss själva. Vi kommer redan från födseln att veta vad vi eventuellt är predisponerade för att drabbas av. Hur sannolikheten ser ut för att drabbas av vissa saker i vissa åldrar. Och det innebär att vi långt innan vi ens en gång har blivit sjuka har hunnit fixa de här förutsättningarna.
Och detta kommer vi att kunna göra om vi får blicka lite framåt. Tack vare olika då gadgets höll jag på att säga, och jag sa det också. Alltså olika tekniska lösningar som på olika sätt kommunicerar, samlar in, övervakar, registrerar sjuk- och hälsodata eller kroppsdata om vi så vill kalla det. Vi har vitala plåster som jag lite försökte då ändra till virala plåster. Vem vet vad som händer när den här datan kommer ut här i cyberrymden. Nanosensorer som ska fästas på nanopartiklar och surra runt här inne i vårt omlopp för att registrera biokemiska processer och skicka ut signaler till kanske någon smart medicin som sitter i hälen sen vi föds, som ett litet chip som kan sända ut signaler som fixar de här ändringarna i kroppen. Eller kanske att vi i framtiden, både män och kvinnor, kommer att ha en sån här ITBH som mäter allt från kroppstemperaturförändringar till bröstcancerutveckling och så vidare. Så ja, vi tar helt enkelt och fixar detta själva med hjälp av kommersiella aktörer och så vidare, så kommer patienten att bli framtidens läkare. Tack! Tack så mycket, Helena!